gör väl det. Okej, okay. Är du redo? Jag är alltid redo. Frågan är om du är redo för det här. Jag är född redo. Vet du vad du ger in i nu? Jag har ingen aning, men jag blir alltid lite orolig när du kör iväg mig in i skogen. Jag vet liksom aldrig riktigt vad som ska hända. Men har det någonsin hänt något otrevligt när vi har varit i skogen? Nej, det har varit fantastiska upplevelser, men jag är alltid lite orolig av vad liksom du har nu i åtanke. Men alltså, jag tänker så här, se det här som en psykologsoffa. Luta dig tillbaka, slappna av. Tänk liksom på bara bra saker och så ska du öppna upp det här nu liksom. Okay. Som en så här, som en öppen bok. Jag vet inte om det känns bättre eller om jag blir mer orolig, men okej. Okay. Jag föddes och jag växte upp i Stockholm. I innerstan? I stan. Så jag var stadsunge. Är det, så här, är det Södermalms liksom, dialekt du har? Eller är det lite mer finare? Det är typ, tyvärr kan jag inte. Jag vet inte. Det är väl, jag växte upp på Östermalm. Och Gärdet. Gick i Ingebrigtsskolan, sen Enskilda gymnasiet. Tog pendeltåget varje dag till Upplands Väsby. Där vi hade våra hästar. Hade dina föräldrar hästar? Yes. Ah. Så de, jag vet inte, de har kanske liksom inte, jag tror inte de kollar på det här så jag kan vara ärlig nu, men okay, kanske, min pappa var nog framförallt som inte riktigt så talangfull som man hade önskat. Min mamma var ganska ambitiös i sin ridning. Men det var väl, jag tror egentligen det var Falsterbo som inspirerade mig till att rida. Liksom, efter en sommar vi hade varit i Falsterbo, Tobias Grönberg, det var liksom då som jag bestämde mig för det. Är det sant? Ja. Alltså, när du säger det känns nästan som att det är uppgjort, men det är inte uppgjort. Nej, det är inte det. Jag har sagt det flera gånger. Det här är helt ärligt liksom. Nej, det var liksom en sommar jag hade varit i Falsterbo, jag kom hem och sa till mina föräldrar, mamma och pappa, jag vill börja rida, och de bara nej. Hur gammal var nej. Jag? Nej, min pappa bara nej, döm inte mitt bankkonto, nej, fotboll ut dit. Det är jättebra talang, fortsätt med det liksom. Jag tror jag var 7. Oj, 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 så tidigt. Ja. Vem är det som du ser upp till? Alltså du får säga att du ser upp till mig till exempel också, men du behöver inte säga det. Men vem ser du upp till här i världen? Ja, det är ju dig. Jag visste det. Det är liksom när du ringer, då är det så här. Då vet jag att I'm on top of the world. Liksom då är det är då jag känner liksom att mitt hjärta börjar slå. Liksom. Nej, men vem ser upp till? Alltså, jag är förebilder inom, alltså flera förebilder och liksom, alla tycker jag liksom har någonting, men jag älskar att vinna. Det är liksom det jag tycker mest om. No shit! Det är något konstigt, Ludde. Ja, jag vet. Men det är så här, folk kommer hem. Det förvånar mig. Folk ibland kommer hem och säger så här, jo men det är bra. Så bara, min lilla syster ringer mig, ja Ludde, det gick så jävla bra på tävlingen då. Ja men kul, det gick det. Jo men så jag kom kanske två. Men då gick det ju inte så bra liksom. Så det är liksom, för mig handlar det liksom om att vinna. Och sen så, klart, ibland kan man göra en tävling som är i utbildningssyfte, men det finns ju ingenting som känns så bra av att vinna. Det handlar ju liksom egentligen inte så mycket känslan som hur själva ridningen kanske var, tycker jag, utan det handlar just känslan av att vinna. Det är liksom det som är fantastiskt. Så då gillar jag människor som vinner. Så att jag tycker väldigt mycket om AP McCoy, en racing jockey, steeplechase, som är oerhört framgångsrik och liksom har den här, så han har någon slags, han får min instinkt att vinna, alltså vad liksom. Du blir taggad liksom. Ja, jo men alltså det är så här, det är som att det finns ingenting annat. Eller Zlatan Ibrahimovic, hans attityd av som att vilja göra bra ifrån sig och vinna det liksom. Det sånt tycker jag är fantastiskt och det är verkligen inspirerande. Zlatan har ju en kvalitet som är helt oövervinnlig, och det är att snacka om sig själv. Alltså det är så här self-promotion, han är som en gud inom det. Ja. Hur är du? Men jag är ju rätt ödmjuk, har du inte märkt det? jag vill ju inte ta det ett steg för långt. Så jag försöker liksom vara rätt sådär. Ligger lågt, precis. Ödmjuk. Prata gärna med andra och inte så mycket om dig själv. Exakt. Men det viktigaste av allt, det är inte att vinna, det är att ha kul. Det som är skillnaden, det är kanske att Zlatan behöver ju prata om sig själv. Jag behöver ju inte göra det. Det är väl där skillnaden ligger. Han kanske ska lära sig om dig helt enkelt. Ja, fast han måste ju bli lite bättre då. Han måste ju liksom, när han kommer till den nivån, då kommer han förstå
vikten av att man inte behöver göra det. Om nu Zlatan kollar på det här, vad har du att säga till honom? Believe in yourself. Maybe one day you become just like me. Exactly. One day. Jag tror han är ganska långt kvar, så det är liksom lite tvek, men nej, men kanske ändå. Man ska inte vara för kritisk, tycker jag. Man ska vara positiv. Du, nu ska vi snacka lite känslor här, förstår du. Det var egentligen det vi började med, den här psykologsoffan och sådär. Ja. Berätta nu för alla tittare. Har du någon tjej? Det här, jag stöter inte på dig när jag säger det här. Nej. Det har jag förstått hela vägen. Jag lovar, jag gör inte det. Nej, alltså det gör jag inte. Jag vet att det går väldigt mycket rykten över att du är en tjejtjusare. Och det kan man ju förstå, liksom, så här surfarsvall, liksom, blond kille, snygg, liksom, engelsk, i en London-accent. Alltså det måste ju bara vara så här klockrent. Liksom. Men är det så? Har någon tjej kunnat fått fast dig? Men det är väl klart det har. Men jag, just nu är jag i alla fall singel. Yes. jag vet inte, jag kanske borde ha hållit lite på det tills vi liksom hade kommit lite längre tillbaka, men nej, men jag är singel. Oh, gud, jag blir så lättad nu. Ja, liksom. Du känner bara. Du ser ljuset i tunneln. Vi snackar lite grann om OS. Det är också känslor. Alltså det här, OS är ju, jag vet att en tjej som alla känner väldigt väl inom hoppsporten sa så här i ett ögonblick på att OS kan göra människor helt förbytta. De kan nästan bli galna OS liksom, när OS år. Ja. Det är så mycket satsningar, det är så mycket liksom så på spel. Berätta om dina OS-tankar. Alltså, OS är ju den enda tävlingen var fjärde år som spelar roll. Så enkelt här. Det finns ingenting som kommer i närheten av ett OS. Man kan, alltså, det finns ju liksom väldigt roliga tävlingar och viktiga tävlingar, liksom VM. Det finns ingenting som kan relatera till ett OS. Så att det är klart att det är liksom, man, det kan göra en galen och sådär. Sen handlar det ju väldigt mycket om att tro på sig själv. Och göra det, man har sitt system, hålla sig till det och så. Men det är en oerhörd tävling. Och det är som när jag flyttade till England. Det var ju liksom att jag ska rida OS i London. Och det var ingen som trodde på mig så här, men det var liksom inte att jag skulle rida något OS eller att jag skulle rida VM, EM, utan det var det en tanke som spelade, det OS, och det skulle jag rida. Och det gjorde du? Och det gjorde jag. Och du var 19? Nej? Inte så, 21. Yes. 21. Det känns lite bättre. Ja, det blir bättre nu liksom. Det är okej ändå, tycker jag, med åldersskillnad. Alltså, det gör ingenting. Okay. Jag har gott samvete för det här. Ja. Plus broöppning, vilket gör att vi måste sitta tillsammans i bilen lite till. Liksom. Ja, nu kommer handen över. Precis. Det ser lite kall ut, Lund. Jag känner mig lite. Nej, men OS är en fantastisk tävling. Och det är liksom, det jämfört med andra tävlingar så är det verkligen det som gäller. Och nu är det OS liksom yra igen. Det är OS-år. Du är OS-aktuell. Du kvalade in. Hur många hästar du har? Tre hästar. Och vad är det som, så här, med typ, har vi någon chans? Har Sverige någon chans att kunna ta någon medalj? Ja, men jag tror det. Alltså, jag tror att det finns absolut chans. Vi har kapaciteten. Jag tror att någonstans, det var lite som i London att, tyckte jag någonstans, att vi liksom slängde bort en bronsmedalj, om inte en silvermedalj, i fälttävlan, och vi kom på fjärde plats. Och vi borde verkligen ha tagit en medalj. Men jag tror någonstans att vi som var där, vi lärde oss någonting av det. Vi ser tillbaka och så här, okej, okay, och det är inte på ett bittert sätt, utan på ett sätt där, okej, okay, vi får ta lärdom av det här. Nu är vi redo för att verkligen ta den där medaljen, som någonstans att, som vi såg i Nya Zeeland, de var på fjärde platsen och gick upp till bronset, och där hade de Mark Todd med, som nu i Rio ska redas 8:e OS, och de hade liksom en, någonstans, de gjorde inte, jag tycker någonstans vi gjorde lite misstag där, och liksom vi fick ta med det, och det var det som förlorade vår fjärde plats. Så nu tror jag vi går in i det här OSet, alla är liksom ett OS mer erfaren och lite mer etablerade, och jag tror att någonstans så finns definitivt kapaciteten, sen måste liksom bara falla på plats.
Och det, liksom, det måste bara att jag tyckte det var väldigt kul för mig att liksom få vinna nu vi vann Nations Cup och få slå Micke Ljung med sin OS-häst. Att kunna få göra det. Liksom, det sista måste få dig att känna bara liksom. Ja, men få göra, alltså, förmodligen att slå absoluta favoriten sista tävlingen innan ett OS. Jag vet inte om det kan bli bättre. Det är liksom, man kommer in med det ryggen till ett OS. Det säger ganska mycket. Vet du vad, det är så här, med alla som har suttit med mig här i bilen så har jag inte haft broöppning med dem liksom. Mm. Men, så det här är en unik chans, men jag tänker så här, det här är Falsterbo. Vi har snackat liksom Falsterbo egentligen med alla ryttarna, nu även med dig. Men jag vill kunna veta, vad är ditt bästa Falsterbo-minne? Nu, du är ju här liksom, du har varit här i många år, det började här för dig, hela sporten liksom. Mm. Så jag vet inte, mitt bästa Falsterbo-minne, så det var ju någonstans... Så mitt bästa Falsterbo-minne tror jag är när jag var liksom jätteliten med mina föräldrar. Både mina föräldrar var här, jag var här med min syster också. Och liksom vi hade så jäkla kul. Alltså så här liksom, okej, jag var väldigt liten, men det är liksom, vi hade så här fina sommarminnen från Falsterbo. Och det är liksom någonstans så här också, det kommer man tillbaka till huntingen. Det var liksom också så jäkla häftigt att se alla de här ryttarna. Alltså, jag tror jag kommer ihåg när jag såg Peder vinna ett år, tror jag. Men liksom, alltså, han är lite av min idol också. Jag alltså, tycker han är en fantastisk ryttare, horseman och liksom, det är väldigt, han är fälttävlan också, så att jag tycker det tycker jag är rätt coolt. Liksom, det liksom, så, jag kommer ihåg liksom, jag såg det och sen så hade man varit på stranden och, alltså, det var bara sån jäkla stämning och såna fina sommarminnen med liksom, familjen. Så det, är det som så att det blir ingen sommar om det inte blir Falsterbo? Men lite så är det. Det menar, alltså, som nu. Liksom. Vilken fantastisk dag. Och liksom. Vilken fantastisk tur. Liksom. Ja. Människa älskar. Det är liksom, det tur är liksom. Så att nu ska jag välja en sommarlåt som är liksom Falsterbo.